58-åriga Kari Illoja hittades förra året död i ett ödehus övertäckt med lakan och kläder. Han hade dödats med sparkar och slag. Karis 28-åriga vän Jesper Forsberg som dagar tidigare släppts ur häktet har stått åtalad för mord och på tisdagen dömdes Jasper Forsberg till livstids fängelse för dödet. Polisen riktade snabbt misstankarna mot en av Karis vänner, den då 28-årige Jesper Forsberg som också senare alltså åtalades för mordet. Samma dag som Kari Iloja bragde om livet så umgicks han med på Forsberg då utredningen visat bland annat i Karis bostad. Senare kom de dock att bli ovänner vilken anledningen till är oklar. Det sista livstecknet från Kari Iloja är från en övervakningskamera den 22 november förra året som visade de två männen passera på väg mot huset där Kari Iloja senare hittades död. Övervakningskameran fångade även när Jasper Forsberg senare lämnade huset ensam. Åklagaren har yrkat på livstidsfängelse och i förhör har Forsberg nekat till brott men medgett att han slagit offret.